Mikael var inte främmande för att köra den tiden. Det låter ju verkligen imponerande. Hästen är såld sedan han var i Amerika och ägs nu bland annat i Belgien. Han är med där ute. Ser ni längst ut i den vinröda dressen. Men det är hård strid om ledningen. 6 bara bra. 3 Anki Trott mellan där 2 Internet. 3 Anki Trott och Jim Frick tar ledningen. Tänt hamnar illa på det ute i tredje fjärde spår. Det är bara bra med Sören Eriksson som är första häst i andra spår. Galopp för 5. Super Disponent är det där. I andra par ytter 2 Internet. Innanför den 1 Union Extreme Internet med Kajsa Frick. Union Extreme med Bosse Eklöf ikväll. Ute i tredje spår sitter favoriten nummer 7 King of Texas med Stefan Öhman. Och har i ryggen nummer 8 Tant. Första 500 meterna efter 10,5 på ledande 3 Anki Trott. Som nu får 7 King of Texas på utsidan. 8 Tant blir över i tredje spår. Inte särskilt lyckat förstås att hänga där ute, för det blir tufft. I tredje par invändigt har vi Torbjörn Jansson med 11, Patricia Star L. Och där bakom 12, Heaven Hills med Åke Svanstedt. Bakom Internet i tredje par ytter finns nummer 9, O'Hara's Arrow med Janne Olofsson. Så avslutas fältet av 10, Fribergs Karat och 4, Yankee Granite. Upp mot första 1000, nummer 3 Anki Trott, 12,5 öppnar Jim Frick första 1000 med 7 King of Texas på utsidan, 8 Tent gnetar på, stretar på där ute i tredje spår och är fortfarande med, men han kan väl knappast vinna efter att ha gått i 12-13 tempo hela vägen. Ja, han går ännu fortare där ute förresten. Nej, nu börjar han hissa nödflagg bakifrån, försöker nummer 10 Fribergs Karat och amatören Samuel Ren, men där framme är det Jim Frick med 3 Anki Trott och det är 7 King of Texas på utsidan, i rygg på ledaren 1 Junior Extreme, i andra på utvändigt nummer 6 bara bra. Långt ut kommer också 2 Internet. Men Jim Frick tittar sig om och tar farväl av sällskapet med sjättesträckade nummer 3 Anki Trott. Vinner han mycket, mycket enkelt och sitter bara och åker, finåker på en tid runt 13 blankt här i första V5-avdelningen. Imponerande av Anki Trott. Kvällens V5-öppning och tillika dagens dubbelett blev en ren uppvisning av nummer 3 Anki Trott i spets från start till mål för Jim Frick som sitter och finåker faktiskt hela vägen i jämn fart där. Titta på klockan när han går i mål och det ska han väl göra, för det gick riktigt fort när hon vann före nummer 2 Internet och 9 O'Hara's Arrow. Oddset blev 8,00 och segertiden finfina 13,0. Verkade slut tyckte norrmännen, men nu har han tagit 2 raka för Fredrik Linde just över den här distansen. Och varit mycket övertygande. Och han är i väg felfritt och snabbt från sin folla. Vi ser att han är uppe som femte häst direkt där. Twigs Indeed har en tendens att stressa upp sig i loppen. Och Fredrik har därför tagit det medvetet lugnt med honom över långa distanser så att han inte ska rusa över 1600 meter. Han gick ofta ut mot tuffa norska hästar. Nummer 6 Ruby Tuesday tog ledningen från start med Torbjörn Jansson, men släpper nu förbi sig där nummer 3 Säva Flickan som Sören Eriksson ju vann V75 med i ledningen senast. Så kommer 10 Twigs Indeed fram som första häst i andra spår. Det är naturligtvis ingen lyckad position. Och Fredrik tittar sig om. Är det ingen som kommer att frälsa mig? Ni ser också att nummer 8, Kunalan, får ett fint lopp i tredje par ytter bakom nummer 4, Smithsonian och Stefan Håfling i andra par ytter. I tredje par invändigt sitter Åke Sundberg med nummer 1, Mr. Tiger. Första 500 meterna travades efter en 18 på ledande 3, Säva Flickan. På väg från kön i tredje spår är nummer 13, Milano. Och Jimmy Ehlers som är en stark häst, det vet ni. Han har vunnit många gånger den tunga vägen. Brukar inte gå så bra bakifrån och därför satsar Jimmy direkt framåt, kan jag tänka mig, på order av tränaren Sten O. Jansson. Första 1000 på 3 Säva Flickan efter underkant 1,19. Och då vet Fredrik Linder att Milano är på väg och avvaktar med 10 Twigs Indeed för att få en fin rygg att gå i. Men hästen börjar nu ta i hårt när han får häst på utsidan. Och det ser ju inte så bra ut däremot. Skulle nog helst vilja att smyga med nummer 10 Twigs Indeed. Däremot får nummer 8 Kunalan i tredje par ytter ett kanonfint lopp av Lars-Göran Söderberg framför nummer 7 Rodeo Gibbs och Mikael Snar som sitter i fjärde par ytter. På väg från kön är nummer 11 Big Snack Star med Åke Svanstedt i grönt också.
Nummer 3, Sävaflickan, Sören Eriksson. Hon trivs bäst i ledningen, sa Sören. Hon är mer stark än Speedy, så att 2-6 kan vara en fördel. Men frågan är om hon kan hålla ifrån sig de här tuffa hästarna som står på tillägg. 3, Sävaflickan ser i alla fall pigg ut. Det gör också 10 Twigs Indeed, men ligger kanske lite för hårt på bettet där innanför nummer 13, Milano. Fint lopp får ju 11, Big Snack Star, även om han får tredje spår. Men nu stannar Milano. Då är Åke Svanstedt på väg att runda den. Han måste ta sig runt. 8, Kunalan, hamnar tredjen från slutet nu när Lars-Jörn Söderberg valde ryggen på Big Snack Star, som i sin tur då hamnade illa till bakom Milano. Men nu är Big Snack Star på väg, liksom nummer 8, Kunalan. Men där framme är det fortfarande 3, Sävaflickan, efter 18,5 första 2000 meterna som leder loppet. Och nu tar Sören Eriksson fram spöt när nummer 8, Kunalan, marscherar vidare i fjärde spår framåt. Nummer 1, Mr. Tiger, Åke Sundberg, letar lucka där innanför Åke Svanstedts 11, Big Snack Star. 10, Twigs Indeed, har lite svårt att haka på. 3, Sävaflickan. 6, Ruby Tuesday. Torbjörn Jansson i rygg på ledaren. Ser ut att ha lite kraft kvar. Nej, det är inte mycket. 3, Sävaflickan är tapper igen. 10, Twigs Indeed, gör det bra utvändigt. 1, Mr. Tiger är på väg. 8, Kunalan, räcker inte riktigt till den här gången, men han har travat bra och uppträtt bra. Men det är 3, Sävaflickan, som precis som på V75 senast leder praktiskt taget från start till mål för Sören Eriksson här i V5 2, dagens dubbel 2. Sören Eriksson styrde tidigt nummer 3, Sävaflickan, till fronten, och sedan drog han i jämnt tempo, slapp press under vägen, och nummer 3, Sävaflickan, kunde gå undan riktigt rejält till slut och vinner säkert i B5 2, dagens dubbel 2, före nummer 6, Ruby Tuesday, och 1, Mr. Tiger. Oddset blev 4,81 och segertiden 17,2. Jag kan vika fram spöt. Han kan vara lite känslig när man kör just i startögonblicket. Där ute är det full körning med 7 Hyper och 8 Uxbjergsgusten, men även innerspåret 1 Dalsbolynet, favoriten, öppnar fantastiskt bra. Däremot så var det nummer 5 Sörbo Viggo som försvann ur täten, och det blir inte varken 7 Hyper eller 8 Uxbjergsgusten som kommer först fram heller, för det är nummer 6 Trilja som är utan på ledaren. Men så kommer då Hyper nummer 7, Hyper som tränas av Rune Brolin, pappa till en viss Thomas Brolin, som ni kanske vet. Och Rune vann ju med den här hästen på Hagmyren efter ledningen på midsommarafton. Hela vägen skrällde då. Nu är Hyper på väg fram mot nummer 1, Dalsbolynet. Therese Hyllsjö sitter dock med fulla händer, och så kommer 8 Uxbjergsgutten då med ett ryck från tredje spår och försöker övermanna favoriten. Ska det gå? John Dahlman försöker, men 1 Dalsbolynet var med på noterna, och Therese Hyllsjö framförallt var med på noterna, men John Dahlman kör vidare och bara pressar på ledande 1 Dalsbolynet. Som tredje häst finns nummer 9 Lill Anton med Peter Eriksson. Ja, Dalsbolynet höll upp ledningen där. Och John Dahlman backar tillbaka 8 Uxbjergsgutten. Nummer 7 Hyper har krypit ner i tredje par invändigt, och nummer 6 Trilja finns nu i andra par ytter. Då är det snabbt på väg fram nummer 10 Pålsol och Karl-Erik Sandström. Hästen är tredje sträckad i loppet. Therese Hyllsjö öppnade första varvet efter 26,5. Och då är det nummer 10 Pålsol som har tagit sig fram utvändigt. Det är galopp för 4 Lillgutt i kön. Och nummer 7 Hyper sitter invändigt där. Nummer 8 Uxbjergsgutten har gått en speed och ser inte särskilt pigg ut just nu. Nummer 9 Lillanton i rygg på ledaren ser däremot ganska pigg ut. Då galopperar 8 Uxbjergsgutten, och 7 Hyper får luckan för Fredrik B. Larsson. Men 1 Dalsbolynet ser ut fortfarande gåvillig där framme med nummer 1 Therese Hyllsjö i sulken. Det är 1 Dalsbolynet före 9 Lillanton, 10 Pålsol och 7 Hyper. Och det är de här det står emellan. Fortfarande 1 Dalsbolynet, så kommer 7 Hyper och 10 Pålsol kommer tillbaka mellan hästar. Men det är 1 Dalsbolynet som fortfarande håller undan. 10 Pålsol närmar sig, men 1 Dalsbolynet vinner för Therese Hyllsjö som favorit i V5 3. Efter en öppning på 1.24 första 500 i ledningen fick Dalsbolynet en riktigt tryckare varvet par. Kunde hålla ledningen och kunde sedan också gå undan mycket tappert över upploppet för Therese Hyllsjö. Dalsbolynet vinner som favorit här i V5 3. Vinner före 10 Pålsol och 7 Hyper. Oddset var 2,19. Segertiden 26,0. Galopperade som etta i mål, var helt överlägsen. Senast galopperade han på upploppet. Det är tydligen sista biten som han har lite problem. Ska vi se hur det går första biten för nummer 1, Hasek.
som är stor favorit för Jim Frick som Jim. Och det är galopp för 9 Good As Dollar som hamnar sist i väg. Och Jim vänder sig om och tittar om det är någon som är på väg fram. Men det är inte. Nummer 1 Hasek får ledningen före 2 Fairway Star L med Tobin Jansson. Så kommer nummer 7 Parabol som första häst i andra spår för Berra Fredlund. Frälse där nummer 4, Min Herakles till andra par ytter. Galopperat har 3 Conny Tuna gjort och även nummer 6 Ove South Wind förutom då 9 Good As Dollar som har 30 meter fram till klungan. Men ett Hasek som ledde även i sin debut och höll strålande som 2:a bakom From Above som ju senast presenterade sig på Solvalla med överlägsen seger efter ett lopp i tredje spåret helt varv. 19 första 500 meterna får Jim dämpa farten till. Det ser ju ganska så lovande ut för favoriten. I tredje par invändigt Bosse Eklöf med nummer 8. It's All Right Ma. Där bakom nummer 10 Hewise Ideal med Kent P. Gustafsson som på utsidan har nummer 11 Cafu och Åke Svanstedt. Och så ser ni att 9 Good As Dollar trampar i kappfältet där med stora kliv längst bak. Men ett Hasek har fått maska bort ett varv och borde att döma av sin debut nu vara redo för att ta sin första seger. 18,5 första 1000, 7 Parabol på utsidan fortfarande och 4 Min Herakles Lars-Göran Söderberg i andra par ytter. I rygg på ledaren 2 Fairway Star L och i tredje par invändigt nummer 8 It's All Right Ma. En häst som Bosse Eklöf trodde väldigt mycket på. Han hoppades få rygg på ett Hasek, men där mellansmet ju nummer 2 Fairway Star L. 9 Good As Dollar ser bra ut sist i klungan, men det har ju gått så sakta där framme. Så att det är väl frågan om nu när de drar upp farten framför honom, om han har mod och kraft och speed att runda fältet. Nummer 11 Cafu framför sitter Åke Svanstedt lugn med. Medan nu 9 Good As Dollar söker sig utåt samtidigt som ett Hasek närmar sig 500 meter spåren. Gör det där och travar en 18 i ledningen. Då är det 7 Parabol som hakar på när 2 Fairway Star L galopperar. Bosse Eklöf smyger fram invändigt med nummer 8. Smyger fram i rygg på 11 Cafu. Fram i invändigt rygg på ledaren 4 Min Herakles. Ett Hasek i ledningen in på upploppet 4. Min Herakles försöker. 9 Good As Dollar har galopperat på nytt. 7 Parabol orkar inte. 11 Cafu orkar inte. Så kommer 8 It's All Right Ma. Men det är för sent. Nummer 1 Hasek har vunnit loppet och vinner överlägset i sin andra start. Och gör det på ett övertygande sätt före nummer 8 It's All Right Ma. När vår häst i fokus nummer 9 Good As Dollar försvann genom galopp, då var det öppen segerväg för favoriten nummer 1 Hasek tillsammans med Jim Frick. Och nummer 1 Hasek kan trumma undan helt ohotad över upploppet i ledning, efter ledning hela vägen. Vinner för 8 It's All Right Ma och 4 Min Herakles. Oddset var 1,58. Segertiden 17,2. Vita RS 6 Easy Bean bland annat. Men BBS Bigshare mötte i Momarkens Grand Prix Dream Valley OM och höll mycket bra som 4 där. Är alltså laddad för tempo. Och det är en hård strid om ledningen. 2 i Vita RS är väldigt snabb ut, liksom nummer 6 Easy Bean. Nummer 1 All You Need håller emot från innerspåret. Det är Tony Eliasson som har litet grepp invändigt och Fredrik Linder kryper ner då i rygg på ledaren med 3 BBS Bixer. I femte par utvändigt hamnade Torbjörn Jansson med favoriten. Ni ser huvudet och halsen på honom där in i bild. Där galopperar nummer 5 Chicago Kid framför när tempot stryps, men Torbjörn Jansson med på noterna. Sitter kvar nu när nummer 11 Pride Brother avancerar Åke Svanstedt, andrans favoriten i loppet. Nummer 1 All You Need öppnade första 500 meter efter 12,5. Då kommer 11 Pride Brother och sköljer över fältet direkt och tar ledningen 1500 meter från mål. Det var ett drag som ser ut att kunna bli segergivande. Det är 3 BBS Bixer som tredje häst invändigt, 2 i Vita RS, första häst i andra spår. Där bakom sitter nummer 6 Easy Bean och Hillgren. Det är Anders Wallin med Vita RS. I tredje par ytter 7 Khaled Jackie, Morten Larsen. När 6 Easy Bean ger sig framåt i tredje spår mot ledande 11 Pride Brother som kommer att öppna första 1000 efter 1:17. Det har alltså gått mycket långsammare andra 500 meter när 6 Easy Bean tar sig fram utvändigt ledaren. Då är nummer 8 To The Victory sist i klungan. Ni ser Torbjörn Jansson där sitter bakom nummer 5 Chicago Kid
Innanför Torbjörn sitter 9 Beltone med Jim Frick, sist invändigt 12 Mac the Champ. I fjärde par invändigt 10 Gifted Crown med Jan Schön. Där har ni hela fältet när det är 800 meter kvar. Och 11 Pride Brother där framme ser ut att vara gott gåendes på bettet för Åke Svanstedt som sitter med bakvändsbö och drar upp tempot självmant. Han vet att nummer 8 To the Victory kommer snart och han kommer också in i bild. Där i tredje spår marscherar han vidare. 3 BBS Bixer sitter på innerspår. Fredrik Linder tittar sig om. Hur ska han få luckan där bakom nummer 1 All You Need? Det är 11 Pride Brothers, 6 Easy Bean utvändigt, 8 To The Victory. Bakom To The Victory finns Fredrik Larsson med 12 Mac The Champ. Och 3 BBS Bixer ser inte ut att få se, hitta dagens ljus. In på upploppet 11 Pride Brothers rycker ifrån 1 All You Need. Nummer 8 To The Victory närmar sig mitt i banan. Och nummer 3 BBS Bixer har mycket krafter kvar bakom nummer 1 All You Need. Nu får han luckan, men då är nummer 11 Pride Brothers redan i mål. Och Åke Svanstedt avslutar kvällens V5 med andrahandsfavoriten 11 Pride Brother som till slut blev överlägsen. Redan efter 500 meter ställde Åke Svanstedt konkurrenten schackmatt med nummer 11 Pride Brother som han öste runt fältet med och sedan var resten en formsak. Nummer 3 BBS Bixer fastnade för länge för att kunna vara med i segerstiden men vann favoritduellen. 11 Pride Brother vinner för Åke Svanstedt före nummer 1 All You Need och 3 BBS Bixer. Odds 2,94, segertid 15,8, struken var nummer 4.